Hör mig brorsan. Hallå, bror, säg till dem. Hör De du mig bra eller? här, de här dumma feministerna. Hör Eller inte, lyssna, det finns några. Hallå. Va? Bror, det är några i liven. Kan du höra, kan du höra mig bra? Gärna. Jag hämtar beviser, jag hämtar allting. Ja, jag hör dig bra. Bror. Hör du mig bra, bror? Hör du mig? Okej, kolla. Jag ska bara, jag hör dig bra. Jag ska bara ta det väldigt kort här. Jag sitter på material. Jag är helt ärlig. Jag ska inte ljuga om någonting. Jag sitter på material. Det är inte hemska video. Det är inte, alltså jag vet vad olaga integritetsintrång är. Det innebär att om jag släpper en video på henne när hon är naken, då är det olaga integritetsintrång. Jag har vid olika tidpunkter. En video vid klockan ett, där hon shakar lite till dem. Sen lite senare så kan man se på Snapchat klockslaget att hon kliar hans rygg. Hon är jätteglad. Och sen en annan video. Alltså hon är glad hela tiden. Jag har såna videor. Sen ja, finns jag vet, jag har sett dem. Kolla, kolla. Sen finns det en annan video där hon faktiskt sitter och suger på honom. Den är olaga integritetsintrång om jag delar den. Men jag har pratat med en advokat och jag får täcka för. Jag får täcka för, men så att man kan höra vad hon säger. För att när hon suger honom som man ser, så tittar hon honom i ögonen. Hon är glad och hon frågar honom, när ska du ta mig bakifrån? Hänger du med? Så, och jag tycker inte att det är schysst faktiskt mot Don V. Jag tycker inte att det är schysst. Jag känner inte killen, men det är inte schysst att paja någons karriär. Om man har varit någonstans på en fest, man har tagit sig långt till ett ställe, då vet man om att det kommer finnas killar där. Sen så har man gått och haft sex med killen, men sen på TikTok, på TikTok-video så går man och snackar typ att man hatar killar, det ena och det andra. Om man har blivit våldtagen så anser inte jag att en reaktion ska vara att man 4-5 dagar efter gör en video på TikTok där man är skitglad. Jag pratade idag med en kvinna, med en tjej som har blivit våldtagen. Jag frågade henne om hennes reaktion. Okej, alla behärskar reaktionen på olika sätt, men jag frågade, hur var din reaktion första veckan, första månaden? Hon sa, jag stängde av mig från internet, jag vill inte leva, jag vill inte titta på någon. Men här har hon reagerat på ett sätt. Hon har reagerat på ett sätt där hon har gått ut och börjat lägga ut vanliga bilder som ingenting har hänt, tätt in till händelsen. Och det känns inte logiskt, för att den tjejen jag pratar med har blivit enligt henne våldtagen av en person och stängt av sig helt och hållet under många månader. Okej, men hon här har sagt i sitt påstående att hon har haft sex med flera personer. Men om man kollar polisens utredning, så som jag har fått till min kännedom, så är det bara Don Ves DNA som finns där. Det är bara han som har tömt på henne. Det är bara han som har gett henne. Det finns inte andra DNA. Det har aldrig varit fullbordad trekant. Det har inte varit fullbordad trekant. Så därför tycker jag att det är synd. Jag tycker det är synd att man ska gå in och förstöra någons karriär och så här. För att när någonting... Vet, och sen i hennes video säger hon att... Ja, kolla, hon säger en sak i sin video. Hon säger att de har erkänt. Ja, men de har erkänt att de har haft sex i samtycke. Uttryckta noggrant, förklara att de har erkänt att de har haft sex. Eller den ena har erkänt att han har haft sex med dig i samtycke. Men hon går ut och säger som att... Ja, nej, De har erkänt en våldtäkt. Mannen, kom igen, sluta dig. Rätt ska vara rätt. Jag kommer dela videon imorgon. Och det är inte videon som är hemska. Det är mjuka videor där de är gulliga mot varandra. Vad är det för fel på att dela dem? Jag kommer inte dela någon video när de sitter och... Janne, kom igen, nej. Så. Det är bara det jag ville säga. Jag tycker inte att det är fel. Jag tycker inte att det är fel att dela någonting så att man får... Vadå, ska man bara kolla på... Snackade du med någon som satt på samma HVB hemsidan, men jag kommer lägga upp det på min Insta-story. Hon sa hon kände honom, hon har alltid velat vara med HVB, allting, allt sånt där. Jag kommer lägga upp det på min story. Det har jag också hört, sen, det har jag också hört. Jag ska bevis på det där hon, Enya konfirmerar att det är sant, förstår du? När hon säger, ja, hon har gått samma HVB hem som jag och sånt. Förstår du? Och sen en annan sak, en logisk grej, kolla här. Hon har stuckit till fest nummer två, okej? Okay? Fest nummer två. Varför har du inte stuckit från fest nummer två? Då har funnits tjejer och killar där. Varför har du inte reagerat? Varför har du inte sagt till någon, hjälp mig, ej? För att hennes beskrivning är som att hon är kidnappad. Men säg till någon, hej, det är så här.